Nu sitter jag här i gömslet och koncentrerar mig på småfåglar till en början här. Och klockan är väl någonstans runt 5. Så om det ska komma grävling ikväll så tar ju det en bra tag. Men då är det kul att sitta och fotografera något annat. Och spegeln här ute funkar perfekt. I've been searching. Follow every step, every road, every single trace. Om du inte redan har sett förra veckans avsnitt så ska du gå in och göra det. Då kommer du få en bättre bild över vad det här avsnittet handlar om. Jag har nämligen byggt en fågelmatning med en spegling, en ny fågelmatning med spegling. Och dessutom ett litet vattenhål för grävling. Mest vanliga småfåglar har kommit, vilket också är till för den här speglingen. Men bilderna blir desto bättre. Det är lite småmulet ute. Det ser inte så ut här ute, men det är faktiskt lite mulet. Och då har jag ju mitt bildbatteri och de här lamporna som verkligen hjälper att få upp slutartiden så att man kan frysa fåglarna när de sätter sig här ute. Här kan ni själva se hur det ser ut med lampan tänd och när den inte är tänd. Ibland försvinner de ett tag, kan dröja upp till en 10 minuter eller någonting, så kommer de och då är det väldigt, väldigt aktivt. Och sen blir det lite lugnare igen, så det är spännande att sitta. Man vet liksom inte vad som kommer att dyka upp eller när de kommer att dyka upp. Så här är det ju på hösten i det här gömslet, men ja, sensommar kan man väl säga, till hösten ska jag säga. I mitten av hösten och på vintern, då är det fullt ös här. Alltså då är det nästan ingen paus emellan fåglarna som kommer in. Nu tappar jag saker här också. Nu kom den första solen här och den kommer in från, vad blir det, vänster sida. Väldigt vackert faktiskt, och det jag fokuserar på nu, det är inte bara själva speglingen. För speglingen är fantastisk, men i de här löven som är precis över vattnet här så landar ju fåglarna precis innan de kommer ner till speglingen. Och det är ju där en magi händer. Det blir väldigt, väldigt snyggt med det här lager på lager av grön. Så det blir två olika typer av bilder på samma plats egentligen. Och ja, än så länge, första dagen, väldigt bra utdelning. Nu börjar det bli lite mörkare ut och småfåglarna har slutat upp och komma hit. Det går fortfarande att fotografera trots lampan här ute, men nej, inte så mycket aktivitet. Nu ska jag istället lägga mig ner här, ta det lite lugnt och invänta då grävlingen. Se om den vill komma. Den har kommit de senaste dagarna någonstans där runt klockan 8:30, 9, så vi får se om det blir samma även den här gången. Det har inte varit några rariteter direkt och jag hade inte förväntat mig något annat. Säsongen för fågelmatningen är ju inte riktigt igång än, men jag kontinuerligt matar året runt på grund av
Ja, att man vill att de ska kunna klara sig helt enkelt. Men snart så kommer det ju än mer arter här. Men det vi har sett idag, det är väl egentligen bara gulsparv, blåmes, talgoxe, nötväcka. Jag såg en hackspett fast den var på andra sidan här. Och ja, det var talltit också, om jag vill minnas rätt. Så ja, några olika fåglar i alla fall. Men som sagt, det kommer mycket mer på höst och vinter. Jag vill minnas att jag visade förra gången också, men det här är ju en rörelsesensor som låter så där när det är dags att vakna helt enkelt, för då är grävlingen precis här utanför vid den här speglingen som vi pratade om i förra avsnittet. Har du inte sett förra avsnittet för att få helheten, då ska du titta in på den videon. Jag lämnar en länk här uppe. Så den här kommer som sagt förhoppningsvis senare ikväll att låta när de kommer. Och då kan man sitta här ner, ligga ner på en madrass och jobba eller bara ta det lugnt. Väldigt behagligt faktiskt. Och en sån här larm har jag ju då också för ormvråk och duvhök. Mörkret hade lagt sig över Fröstaskogen, men det dröjde inte länge förrän grävlingen faktiskt kom ut. När jag tittar tillbaka på tiden så kom den redan klockan 8:30 på kvällen. Ut från sitt gryt kom två stycken grävlingar. De för mig kända från sommargrytet. Med hjälp av lampans sken nattetid, eller kvällstid rättare sagt, så kan jag både fotografera och filma grävlingen även när det är ganska så becksvart ute. Den här kvällen hände något alldeles speciellt, och vad förvånad jag blev när grävlingen började dricka från vattenspeglingen. I've been searching, follow every step, every road, every single trace.